telefonhållaren. Ja, hur jävla nice är den? Ha? Den är så jävla nice. Den såg rätt nice ut faktiskt. Ja. Gött. Men hur låser den då? Den låser det ett skal. Jag har satt telefonen i ett skal och så på något vis så låser den fast den där. Ja. Den sitter skitstabil som fan är den. Oh, sätter man bara på styrdörret. Det är du fast. Den här, du håller, den är bara runt. Ja, precis. Man klämmer. Med den här hojen så kommer jag nog köra mycket så här grusväg och typ där nya vägar. Och då är det jävligt gött att ha den där alltså. Ja, det är klart. Plus att man kör musik och sånt så det är gött som fan att bara kunna